Ja, vi är på väg in i den sista veckan. Det blir en väldigt viktig vecka. Vi har pågått med våra förhandlingar i januari, och februari och en bit in i mars nu. Väldigt mycket har vi förhandlat om och väldigt mycket har vi på olika sätt blivit överens om. Men nu återstår de viktiga frågorna. Det är avtalsperiodens längd kopplat till nivån och det finns en viss koppling till den här frågan om flexpension också.